Hej, det är torsdag idag. Jag tänkte inte göra någon vlogg. Jag vet inte vad jag tänkte göra istället. Jag hade nog inga planer på vad jag tänkte göra. I alla fall, kommer du ihåg den här trappan jag pratade om? Den här. Jag sa att det var min plan under semestern att fixa till den här trappan. Så att vi kunde måla den. Och som ni ser så har jag slipat den här trappan nu. Jättefin är den. Men det är en lite kvar. Ner mot källaren. Här ser ni. Här typ. Det har jag inte hunnit fixa än. Och Sofia bad mig göra det idag. Och jag gjorde inte det. För jag hade andra saker att göra. Men nu tänker jag att nu jobbar Sofia. Och jag har lite tid för mig själv. Så jag tänkte att jag gör det här. Medan Jack ligger och sover. Och sen blir hon jätteglad när hon kommer hem och säger att jag har fixat det. Och då kanske hon förstår att jag inte är helt oduglig ändå. Så först ska jag byta om till mina så här skitcoola arbetarkläder. Och förresten, innan jag drar igång med det här skulle jag bara vilja säga det här med P4 nästa, att jag håller på och försöker få rösta, håller på och säger att ni ska rösta. Jag ska sluta med det när jag kommer fram till. Vill ni rösta så röstar ni väl. Det finns väl ingen anledning för mig att gå här och tjata om det. Så jag ber om ursäkt för att jag tjatat om det. Alltså jag ber väl inte om ursäkt, men nu har jag berättat det för er och ni vet ju nu att man kan rösta. Så därför behöver vi inte prata om det så mycket mer. Nu ska jag ta på mina coola kläder. Det följer lite här med det som jag hade tänkt göra och att det är ändå för mörkt nu så det gör inte så jättemycket. Prenumerera gärna om ni vill. Ursäkta för det här.